Hej hej, Vivian här. Jag ska visa dig någonting som kan vara bra att ha i studio. Och i Illustrator, som är ett lignande program som Studio, så finns det färdiga sådana här paletter där man kan lägga till massa egna färger. Det har vi dessvärre inte i Studio ännu, men man kan laga sina egna. Och det har jag begynt att laga en här. Jag har först tegnet, och detta här är en gammal tegning jag har, så har jag malt den med vannfarge. Och om jag nu vill hämta ut de färgerna som är i den här för att bruka till något annat, så kan jag tegne upp massa små fyrkanter. Det behöver inte vara så många som detta här selvfølgelig. Du tegner upp så många du behöver. Eller tegne upp en, och så kopierar du den ut, så slipper du tegne massa fyrkanter var för sig. Så markerar du en sån fyrkant, och så trycker du på den här fargeböttan här uppe. Och så tar du pipetten. Den här pipetten, den suger upp färgen. Så går du bort hit, och så tar du och klickar ett sted där du vill hämta en färg. Om du tar den lite runt här, så ser du att det kommer i den lilla rutan där. Så ser du färger. Så tänker du, den vill jag ha. Då klickar du bara där. Så fylles det ut i den rutan här uppe. Och nu kommer den då, siden detta är malt med vannfarger, så är det ganska många skiftningar i samma färg. Man får då, kan få ganska många nyanser av, som passar ganska bra samman. Och vad ska man då ha det här till, tänker jag nu? Ja, det är ju så att man kan inte bara bruka Studio till saker som man ska kutta på maskin. Man kan ju faktiskt tegne och skriva och laga inbydelser och plakater och allt möjligt rart i Studio här. Istället för att göra det i Word för exempel, eller PowerPoint eller något, så kan man bruka Studio, och så kan man skriva det ut på sin vanliga skrive. Och då kan man ju då fargelägga med vilken färg man vill. Och så kan man ju gå till någons hemsida, så någon som säljer vinyl. Detta här är sån här klistrig vinyl, alltså sån som du klistrar på väggen eller på bilen eller på födselsrammer eller vad som helst. Och så har jag sparat då hela deras färgutvalg i wall art. Det är alltså sån vinyl som inte är så hårt klistret på, som kan gå an att få av igen. Och så har jag lagat egna rutor här. Och så hämtar in alla de färgerna som ligger här. Och så tänker du, jaha, varför gör den det? Den kan väl lika gott bara klicka på den du har liksom. Men det är ju för att då kan jag lätt bara hämta med de färgerna jag vill. Om jag för exempel bara vill ha det röda, kan jag hämta bara de röda, kan jag kopiera den. Eller så kan jag hämta in alla färger. Och så kopiera den. Och så kan jag lägga den då in här för exempel. För nu har jag tänkt att jag skulle ta och så skära ut de här i vinyl, och så klistra de på väggen i värsta. Så där kan jag för exempel klicka på den här. Och så gör jag samma här igen då, att jag brukar pipetten. Och så hämtar jag upp en färg som jag vill ha. Om jag för exempel vill ha en röd, så kan jag lägga den. Så kan jag byta ut alla dessa orange mot en röd för exempel. Och den du senast hämtat upp ligger i rutan här. Så du behöver inte hämta upp på nytt om du ska bruka samma färg igen. Och så kan du då färga om allt det du vill ha. Och så vet du att när du ska få ut detta här i vinyl, så är det akkurat i färgerna. Och sen du ska få skära ut den röda för sig, den gula för sig och den svarta för sig och sånt, så är det greit att lägga rätt färger här före du skär ut. Så du ser vilka delar som ska vara i vilka färger.
Og så får du se eksakt hvordan det kommer til å se ut, siden du har akkurat rett farger her. Og så kan man jo da spare den her som en egen palett. Nå hadde jeg jo min liggende her sammen med den, for at det er lett å huske hvor den er. Men du kan jo egentlig ta et hvilket som helst bilde. Om du har et fint maleri for eksempel, eller et fint teppe i masse fine farger i stua, så vil du kanskje ha en tekst på veggen i noen av de fargene, eller en annen slags dekor. Ha en glasssten for eksempel, med tekst og noe sånt på, og så vil du ha det i samme fargene omtrent som det er, og du har et teppe eller bilde eller noe. Så er det jo lett å bare hente ut de fargene, sånn som jeg gjorde her. Du henter bare opp de fargene, og så kan du da sammenligne den med for eksempel disse her. Da ligger den litt lenger ute her. Sånn. Og så kan du da se hvilken er det som ligger nærmest. Den, ja, det er den her. Hvem er det som ligger nærmest den? Jo, det er den. Og så kan du da se hvilke begrensninger du har. Her er det jo bare noen få brune. Du har 1, 2, ja, kanskje den kan regnes. Det kan regnes mer som hudfarger, liksom, eller noe sånt. Så du har i hvert fall 2 brune der. Så da kan det bli kanskje den, og så omtrent den. Så ser du hvilke du har nærmest det du vil ha. Og så kan du jo spare disse her til senere bruk, og bruke det flere ganger. Jeg legger mine i biblioteket, og så har jeg dem lett tilgjengelig og kaller dem for forskjellige ting. Så dette kan du selvfølgelig gjøre også med HTV, eller med papir, eller hvilke materialer du pleier å skjære ut i. Ja. Så test det, så har du dine favorittfarger spart til neste gang du skal bruke det. Ok, ha det godt!